presentera oss. Wow. De består av. Alltså, okay. Du glömde reglerna. Vi tar. Nej. Skit. Inte prata i munnen på varandra. Ja. Hej, vi tar oss. Vi presenterar oss först. Nej. Vi presenterar oss först. Hur börjar Anders? Ja. Ja. Nej. Ja. Och jag är. Jag tror att jag får gå till en lättare. Men allvarligt, Johan. Nej! Jag suger på det här. Alltså, hur kan jag inte klara den här? Är ju aslätt, eller? Oj, alltså, jag klarar inte ens att komma upp. Det är de som är super. Ska du säga? Ja, det ska jag. Simon, vart är du? Va? Jag är på den andra servern. Ja, vill du inte vara med? Nej! Åh, så jävla dåligt. Fuck. Nej, alltså det går inte komma upp. Nej, jag... Alltså vi byter. Nej, det gör vi inte. Jo, det gör vi fan. Vi måste kunna komma upp här. Okej. Ja, den är mycket lättare. Ja. YouTube gillar folk som inte gör upp. Ja, precis. Ja. Det är så jävla svårt. Hur fan kan du klara det då? Alltså det går ju inte att komma upp på pinnen. Man kan inte komma upp på pinnen. Det går inte att komma upp på pinnen. Jag behöver hjälp. Hallå, det går. Kan hjälpa mig med att komma upp på pinnen? Jag behöver medel för att komma upp på pinnen. Kan du ge mig medlet för att komma upp på pinnen? Jag behöver medlet nu. Nej, ge mig medlet för att komma upp på pinnen. Det behövs medel för att komma upp på pinnen. Ja, ja, kolla mig! Kolla mig! Kolla Linus, jag kom upp på pinnen. Linus kom upp på pinnen. Kolla mig! Jag anropar, Linus kom upp på pinnen. Alltså, vi står någon... Finns det ingen svårare? Kolla mig, kolla mig, kolla mig! Grattis. Linus är jätteglad. Titta här, titta här, titta vi jag kan. Fan! Alltså hur hoppar ni till den egentligen? Ja. Ja men det går fortfarande lite. Man bara missar förrän. Sprint to the hill. Jag hoppar för långt igen. Sprint. Alltså vem är det som är djuren här? Vem är det som gör den här jävla som inte går att klara? Jag klarar ju nästan den. Ja men du ja. Jag är så tok. Nej, alltså. Nej, jag byter. Finns det inte något svårare? Det är för lätt för oss. Oj, vi har glömt att presentera oss. Jaha. Vem börjar? Hannes börjar. Hannes. Hannes har glidmedlet. Hannes har glidmedlet. Vi kan komma upp nu. Ja, vi bytte. Ja, vi tar något svårare, eller? Ja, vi tar den gröna. Det är nog svår. Ja, vi tar den... Gata, ja. Gata. Väg. Vi är på nummer 7. Ja, va. Det är redan någon här. Det är ju vad tråkigt. Men, ofta! Oh, jag är asbro. Jag klarar inte den. Finns ingen här. Ja, det går inte att komma till den här tredje, fjärde. Eller... Ja, det gör jag inte. Men... Vem kan stoppa Malin när hon bara rullar fram? Na, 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 du, du, du. Ja, det gör han faktiskt. Det står läring. Det står läring, inte lärare. Ja, det vet jag. En lärare som... Hannes? Nej! Ofta är du vän med honom, Hannes. Alltså, det är dåligt. Riktigt dåligt. Det är riktigt dåligt. Oh, jag klarar det. Ser ni inte? Kolla hur långt upp jag är. Det är likadant som bara, jag kollar, jag har sökt upp. Nej, jag ramlar ner! Hallå, jag ramlar ner fast det är... Jag! Fast jag ramlar ner. Vilket block ska man hoppa?
Hannes, tackar du tycker jag har kommit långt, Hannes.